När Linda Westerlund smörjde in sig med vit hårborttagningskräm kände hon hur det stack till i händerna och på benen. Och det visade sig att tuben innehöll över 100 avlånga bitar av ett enligt Linda sylvast föremål som lämnade stickmärken på benen. Och så här såg bitarna ut som Linda tror kan vara antingen av glas eller plast. Och för att se till att flera personer inte skulle råka ut för samma sak skrev hon en varning för den populära krämen på sociala medier. Direkt överröstes hon av flera kommentarer från personer som varit med om just samma sak. Expressen har varit i kontakt med Vits Press talesperson som berättar att de har fått in rapporter om att deras produkter innehåller partiklar. Men att det då har handlat om ofarliga kristaller som kan likna glas men som egentligen har bildats av ett ämne i krämen.